För scrollen fungerar inte alls för mig. Och T fungerar inte heller. Typ rulla ner en jävla st- Igen! Det är en fet jävla BMG 50. Du råkar inte vara med, Dick. Nice. Vad är det? Thank you, Chen. Bra! Oh, jävlar, där kommer det rocket. What? Yeah, you see them, Fuck's sake, man, fuck's sake. Vem stämmer han? JT stämmer Dean Hall, skaparen av Daisy.